Jag heter Per-Anders Jante, kommer från Svensk Mat och Miljöinformation och kommer leda det här samtalet om framtidens hållbara mat. Och vi kommer bland annat diskutera hur riksdag, regering, eller ja, inte så mycket regering just nu, men riksdagen i alla fall och Stockholms stad och Stockholms landsting har jobbat med hållbar mat, och framförallt kommer vi fokusera på att minska köttkonsumtion som den stora miljöboven när det gäller maten. Och vi har fyra politiker här i panelen. Det är Jens Holm, du är klimat- och miljötalsperson för partiet. Ja, klimat. Klimat, det är miljö. Ja. Vi har en ny miljötalsperson därför. Ja. Ja, men du sitter i LD-ordförande i trafikutskottet i riksdagen nu. Ja. Men tidigare har du suttit i miljö- och jordbruksutskottet, så du har bra koll på de frågorna också. Ja. Antar jag. Ja. Du har inte glömt dem. Nej. Och så har vi Anna Selin som också från Vänsterpartiet och sitter i landstingsfullmäktige. Och du har också jobbat lite med den här lite riktigt frågan om minska köttkonsumtion. Och vi har Karin Malmgård som är tidigare finansborgare i råd här i Stockholm, i staden, och nu sitter som gruppledare för S. Och har jobbat bland annat med matstrategi i staden. Så har vi Rebecka Elman som är nytillträdd riksdagsledamot för Miljöpartiet, och du är också utsedd till talesperson för biologisk mångfald. Så, och där finns det mycket kopplingar också. Jag tycker vi kör igång på en gång. Och det som är bakgrunden till det här samtalet är att IPCC, som är FNs klimatpanel, kom alldeles nyligen ut med en uppföljningsrapport om 1,5-graders målet, och där framgick det att vi har väldigt lite tid på oss att ställa om samhället om vi vill kunna leva hållbart, komma ner i då, eller hålla globala uppvärmningen under 1,5 grader. Och maten är en viktig del av det arbetet. Vi har klassiskt fokuserat mer på energi och transporter, och det är viktigt förstås, men maten måste också inkluderas i det här. Och det har också utkommit flera vetenskapliga studier och varningar från FN att vi måste minska köttkonsumtionen, vi måste minska matsvinnet, vi måste producera mat på ett mer hållbart sätt. Annars kommer vi inte kunna mätta alla i framtiden. Och jag tänkte att jag skulle börja med att prata lite om, eller vi skulle börja med att prata lite om hur kommunen och landstinget jobbar praktiskt med, för de har ju serverat mycket mat i de offentliga måltiderna. Sen också lite hur ni jobbar med att uppmuntra medborgarna att underlätta för medborgarna att äta hållbart. Sen går vi in lite mer på vad riksdagen kan göra och vad man kan göra på nationell nivå och i internationella förhandlingar och så. Så jag tänkte börja med en fråga. Ja, vi kan ta dig, Karin, som är som har jobbat med den nya matstrategin som Stockholm håller. Den är liksom på väg att plockas igenom. Du får jättegärna berätta lite hur den har kommit till och vilka som står bakom. Ja, jag kan ju börja med lite sådär, varför vi tar fram en ny matstrategi i Stockholm. Det, för mig började resan i förra våren, då jag kände att nu är det dags att lägga om kosten. Och så läste jag då den som ni alla här inne säkert känner till, Kina-studien, om hur vi kan lägga om kosten och hur viktigt det är för vår hälsa att lägga om kosten. Och desto mer jag själv gick över till växtbaserad kost och har ätit så i över ett år nu, så känner jag dels själv hur bra jag mår, och jag är också än mer övertygad om att det här är någonting som beslutande politiker måste införa allt mer i våra egna verksamheter. Staden bestämde sig när jag var finansborgarråd att ta fram en ny matstrategi i Stockholm, för att desto mer jag kollade på det här så fick ju jag lära mig att vi hade ingen gemensam matstrategi, utan det var upp till jätteduktiga kockar och skolbespisningspersonal till dem på respektive förskola och grundskola och inom äldreomsorgen för att ta fram bra mat då. Så att i våras
tog vi fram ett förslag på matstrategi som remitterades ut. Som jag anser då att fullmäktige ska fatta beslut om. Det är upp till det nya styret om de skriver fram matstrategin eller inte. Det innehåller det utkast som vi, gör, som vi skrev fram när jag var finansborgarråd. Det handlar just om att man går över till lakto-, ovo-, vegetarisk mat som grund i skolan. Men att det ska vara enkelt att äta vegansk kost. Och det kan finnas komplement i form av kött och fisk. Och det ska vara grunden i förskola, grundskola och äldreomsorgen. Sen är det ju klart att det ska fram också dietisk korrekt mat. Och jag är övertygad om att det är bra för vår hälsa. Men det är också fantastiskt viktigt för vårt klimat. För det är ett av de stora bovarna för klimatet i världen. Vår köttkonsumtion. Så att jag tror att det är jätteviktigt. Men då måste vi ha politiker som driver processen framåt. Mm. Hur ser det ut? Den nya majoriteten, jag vet inte, klubbades EU-miljö, vad heter det? Den är inte beslut. Nej, precis. Nej, den är inte beslutad än, utan det är upp till nya majoriteten om de tar fram den eller inte. Men de har alla papper på bordet. Mm. Det är jättebra förslag. Så jag tycker att det är bara att skriva fram ärendet. Men det får vi se. Mm. Och Anna, hur gör ni i landstinget? För där är det ju också hälsofrågan, som du nämnde här, också ganska viktigt. Mm. Idag så säger Livsmedelsverkets råd att de undersöker hur vi äter och ger råd om hur vi borde äta. Vi äter alldeles för lite fullkorn, vi äter för lite frukt, för lite grönt, för mycket animaliskt fett, för mycket socker, för mycket rött kött. Så där finns det väldiga hälsofördelar med att som lägga om maten. Så jag tänkte fråga dels hur ni jobbar med måltidsverksamhet, men också hur, ja, finns det någon plan i landstinget för att använda liksom kosten som hälsoförebyggare och hälso, kan säga, hälsopedagogiskt verktyg? Mm. Ja, det finns det. Tidigare när vi har drivit den här frågan så har det varit väldigt mycket fokus på dels att måltiden ska vara aptitlig för patienterna. Att den ska serveras på porslinstallrik, att den ska vara väl sammansatt, att den ska fungera och äta i alla tillstånd så att säga. Och där har landstinget legat ganska högt när det gäller ekologisk nivå. Alltså 30% av all mat som har serverats har varit ekologisk redan 2016. Då tyckte Vänsterpartiet att vi skulle höja den ambitionen. Och vi har också drivit väldigt hårt att det ska finnas till exempel tillagningskök på sjukhusen. Och också att maten faktiskt ska serveras på ett sätt som gör att den faktiskt äts och inte slängs. I det nya miljöprogrammet som vi har tagit, som är 2017-2021, vi hör att min röst inte riktigt håller, men jag ska försöka. Där finns det till och med en skrivning om hållbara patientmåltider. Så där har vi liksom lyft en nivå till. Det finns skrivningar om ekologisk mat. Men det finns också skrivningar om att maten har en klimatpåverkan och att du ska försöka minska den klimatpåverkan. Så i det nya miljöprogrammet så finns det dessutom ett sidounderlag som handlar om hållbara patientmåltider. Som går in på hur mycket av produkterna som ska vara ekologiska, närproducerade. Det finns en lång lista på var de ska komma ifrån när det gäller kött och fisk. Och det finns också en kravlista på vilka produkter som måste vara ekologiska. Så det, jag skulle säga att det har faktiskt gått bra åt rätt håll och det finns både underlag och mätningar för att göra det här till en stor fråga. Tyvärr när det gäller matens klimatpåverkan så finns det ännu inga indikatorer som visar om vi så att säga har kommit längre. Eftersom miljöprogrammet togs 2017 så vet vi ännu inte om det går bra eller dåligt. Men de senaste mätningarna gick det tyvärr inte så bra, utan då hade vi höjt vår klimatpåverkan på 1,2%. Men de stora indikationerna är inte riktigt tagna än. Däremot när det gäller ekologiskt då, så är det upp mot 36% i verksamheterna. Så att där går det ändå sakta framåt. Vänsterpartiet har ju drivit vid flera tillfällen att vi tycker att vi ska försöka servera vegetarisk mat. Till exempel har vi föreslagit vegetariska måndagar i alla verksamheter. Vi har föreslagit vegetarisk mat när fullmäktige sammanträder. Det är bara en gång i månaden och vi har en stängd matsal. Så att det är inte en jättestor sak att man ska kunna äta vegetariskt en dag. Och det är också ett sätt att visa att politiken går i bräschen. Den styrande majoriteten då och den styrande majoriteten nu har inte varit så positiva till sådana saker. Säg att det är plakatpolitik och att det egentligen inte är genomtänkt. Men
landstinget är ju en extremt stor aktör. Och det vi hela tiden har fört upp i det här, det är att om landstinget går i bräschen och säger att vi premierar vegetabilier, vi premierar ekologiskt, vi premierar närproducerat, så får det konsekvenser för marknaden. Då kommer leverantörer i regionen, och då är det Mälardalen och Gotland framförallt när det gäller närproducerat, kommer de se att det finns en uppköpare, så att säga. All mat och allting är upphandlat i landstinget. Men då skapar vi förutsättningar så att det kan bli en mer hållbar jordbruksproduktion, köpa in mer ekologiska livsmedel. Och förhoppningsvis då, vi kommer ju fortsätta driva den här frågan, mer vegetariskt. Och i staden så har ni också tagit på det här med att försöka uppmuntra andra att vara goda förebilder, men också ge verktyg. Så vi har ju försökt med klimatsmarta Stockholm, har jag sett, och för några år sedan så gav vi ut en guide hur man kan äta hållbart. Har ni mer sånt liksom, som riktar sig mot medborgarna, hur de kan äta mer hållbart eller uppmuntra? Det är ju A och O i det här att man ska, alltså vi måste ju vara inspiratörer för att vi människor ska ställa om kosten. Det går ju inte att hela tiden tvinga fram ett beteende, utan vi måste ju vara inspiratörer. Och då tror jag att det är väldigt viktigt, precis som Anna pratar om här, att landstinget som är en väldigt stor upphandlare kan gå i bräschen, lika mycket kommunen som är en väldigt stor upphandlare av just mat kan gå i bräschen för att hela tiden driva processen framåt. Och då blir det mer naturligt. Och det är inte så många rätter, alltså som en barnfamilj, när vi skulle ställa om kosten, då ska man veta att en barnfamilj alltid ner ungefär på 10 rätter. Det är så påhittiga är vi här. Det är inte många rätter att byta ut, och det är relativt enkelt. Men det måste man förstå, att det är 10 rätter som jag behöver byta ut i min vardag för att äta på ett mer hälsosamt sätt. Och får vi mer hälsosam kost, då får vi ner sjukvårdskostnaderna, vilket vi alla gärna vill uppnå. Så att det är ju en väldigt, väldigt positiv trend, och det är det vi kan göra. Så att självklart så ska ju vi som stockholmare uppmuntras att äta bättre för vår hälsas skull, men också för vår klimatskull. Mm. Och i landstinget, jag nämnde det här med, jobbar man liksom praktiskt inom vården, läkare, dietister, med just kosten som hälsoförebyggare? Det kanske inte ni politiker har jättemycket koll över, eller kontroll över, tänker jag. Så det är väl liksom bara fackmässigt gjort, bara liksom, om du vet om hur det fungerar. Jo, men det har varit ett ganska stort arbete när man tittat just på maten. Och då är det ju, eftersom det här är mat som serveras på sjukhus, så är det ju extremt viktigt hur den är sammansatt. Det handlar ju om att människor som är sjuka ska få hjälp, så att säga, av kosten att bli friskare. Och som det ser ut nu på många sjukhus, så är det så att maten tillagas med extrem precision, just för att se exakt vilka komponenter det ska vara. Den tas upp på avdelningarna, den värms i mikrovågsugn, men sen, om det finns en matansvarig, så läggs den på porslinstallrik, det läggs sallads omkring och den serveras till patienterna. Det är också så att om en patient till exempel är på operation eller inte på avdelning, så kan man värma maten senare. På Södersjukhuset har det varit en skillnad, därför att där var det tidigare kantiner som kom in, och då var det viktigt att alla var på plats när kantinerna kom, så att säga. Men med den här nya mattillagningsköket så finns det möjlighet att värma maten precis när patienten kommer. Och den är då extremt noggrant planerad. Det enda man skulle kunna säga med det är att, i och med att det vet ni säkert, men det är många som slutar på grund av vår arbetsbelastning i sjukvården. Så att det är färre och färre människor som jobbar. Och just en sån här matansvarig, det är ju en sån som man ibland sparar in på när ekonomin, så att säga, är tajt. Så att i vissa sammanhang så är det så att det inte finns någon matansvarig. Och då faller lite konceptet med att lägga upp fint på tallrik och ge till patienterna. Så att där måste vi verkligen jobba på att det fortsätter. Men just när det gäller matens som position så har landstinget kommit långt i det. Livsmedelsverket släppte nya råd för maten i skolan här om förra veckan, och de har släppt liknande råd för förskolan. Det ingår det i den här matstrategin som är i Stockholm också, att man ska använda maten som någon typ av pedagogiskt verktyg, att man kan koppla an undervisningen till maten och lära barnen om hållbarhet.
Det är jätteviktigt att använda maten som ett pedagogiskt viktigt instrument. Att den pedagogiska personalen äter tillsammans med barnen. Att man lär sig och gärna också att barnen får vara med och se hur maten tillagas och vara med i den processen. Det är oerhört viktigt. Så att självklart. Jag är väldigt positiv till Livsmedelsverkets rekommendationer överlag. Problemet är att det inte är så många som följer dem. Alltså privatpersoner. Sen våra verksamheter följer det naturligtvis. Men om vi som privatpersoner i större utsträckning skulle följa Livsmedelsverkets rekommendationer så skulle vi komma väldigt långt. Mm. Sen har jag också en praktisk fråga. Framförallt då till kommun och landsting men också kanske nationellt. Om ni har samordning kring kommunal mat liksom, och landstingsmat över landet. För ibland så när man läser media så är det man läser kommunala debatter så här, som handlar om jag brukar läsa mycket om det på mat och hållbar mat och så här, att det verkar vara lite olika till exempel i Socialdemokraterna att man driver lite olika saker i olika kommuner. Andra Vänsterpartiet har fått känslan av att det är mer men det kanske bara är min uppfattning genom media. Men vad säger du? Har ni någon samordning kring den här frågan? Nej, vi har ingen samordning kommuner emellan, tänker du på. Ja, nej, det har vi inte. Utan vi vill ju som ofta då gå i bräschen. Men, ja, så att vi hoppas att vi får göra det. Det finns, nu tar jag bort kommunens namn, men det finns en kommun i Sverige som verkligen ligger i framkant när det gäller maten. För de har liksom gått över till att det verkligen är växtbaserad kost som är ingången till skolmatsalen. Och då har de ju också lyckats få bort väldigt mycket olika matpreferenser och allergier. Det får man inte heller glömma, vilket innebär att de måste spara pengar på en nyttigare, klimatsmartare och hälsosammare mat. Och det är ju det som... Du kanske vet vad kommunen heter? Ja, jag vet att Södertälje har ju arbetat väldigt aktivt med det. Och de har ökat det vegetariska, de har också ökat det ekologiska och närodlade. Och precis som du säger, att de har faktiskt sparat pengar på det. Från början så var det... Fick de lägga in lite extra pengar därför att det var liksom ett skifte. Och de också jobbar väldigt aktivt med att, nu tror jag att de har tillagningsköp på alla skolor och kanske också alla förskolor. Och det är ju liksom frukten av att det har varit ett politiskt beslut från den då rödgröna majoriteten och så sen så har man liksom rullat ut det här i verksamheten och nu fungerar det. Man har också satt upp ett, vad ska man kalla det, liksom som ett labb med ett antal... Det är liksom kockar och alla möjliga och de tar fram nya smarta växtbaserade maträtter där och så, sen så testar man på olika skolor och ser ja men funkar det med falafel på gråärtor ifrån Närke till exempel. Ja men det funkade jättebra. Ja men då rullar de ut det till alla skolor sen ett par månader senare. Det är jättehäftigt att se. Så det heller har ju också satsat på närproducerad mat och projekt som de driver angående det. Så det finns mycket jobb där. Rebecka, vad säger du? Vet du hur det ser ut i Miljöpartiet? Hur ni jobbar med maten ute i kommunerna och landstingen? Jag vet för att vår strävan är att öka det växtbaserade vegetariska och även få in så stor andel ekos som möjligt. Men annars så kommer inte jag riktigt därifrån. Men generellt så är det våran strävan. Mm. Jag läste ju någon klimatfärdplan som man skrev i våras och då stod det lite om det också. Om vi vill ha mer historiskt och ekologiskt i skolan. Jag tänkte vi kan gå över lite till det här med nationella saker. För där, på nationell nivå kan vi ju styra lite mer om vi vill. Och idag så känns det som om det var mycket fokus på transport, energiproduktion och så, bostäder, vilket ju är viktigt. Och du sitter ju på trafikutskottet nu. Men maten känns som det inte finns riktigt lika mycket styrmedel för när det gäller hållbarhet och klimat. Så jag tänker, jag börjar med dig Jens och frågar, vad tycker ni att man ska göra på nationell nivå för att försöka få ner köttkonsumtion och styra mot hållbar mat?
produktion och matkonsumtion? Ja, först är det precis som du säger att det är ju en stor klimatpåverkan och sen överlag en stor miljöpåverkan från vår livsmedelsproduktion. All mat vi äter i Sverige, ja det är kanske runda slänga 15-20% av vår klimatpåverkan som det har. Och vi från Vänsterpartiet har ju flera gånger motionerat om det här i Sveriges riksdag. Vi har haft en motion som heter minskad köttkonsumtion kort och gott och en annan som heter hållbar mat. Och vi vill ju att vi från nationell nivå ska ha en handlingsplan för minskad köttkonsumtion. Och den handlingsplanen skulle till exempel Naturvårdsverket och Livsmedelsverket kanske kunna ta fram tillsammans. Och sen blir det då liksom upp till dem att lägga fram planen. Men vi på riksnivå skulle kunna ange inriktningen, säga att fram till 2025 så ska köttkonsumtionen ha minskat med 25%, 2030 med 50% eller någonting åt det hållet. Och då tänker jag mig att den offentliga maten är helt avgörande i det här fallet. Så det är jätteintressant att höra om både från landstinget och kanske Stockholms stad i synnerhet. Men då måste man ju veta från det lokala planet att ja, vi har liksom det är bra om vi gör det här och vi kanske till och med kan få lite pengar ifrån staten om vi gör det här. Och jag tänker att ifall att man går över till att ha växtbaserad mat som norm, så det bästa är ifall att man kan göra det i samband med att man gör liksom en helhetssatsning på maten. Så man bygger om till riktiga tillagningskök, man skickar iväg bespisningspersonalen på liksom en helgs retreat på en fin kursgård där de bara får laga vegetarisk och vegansk mat. Där är personal som kanske aldrig har fått åka iväg på en sån här fortbildning. Man köper in kokböcker. Och man kanske kan upprätta flera såna här labb som man har i Södertälje för att testa ny innovativ växtbaserad mat. Så att det behöver komma med en del pengar så att man känner ut i verksamheten att ja, det här är en stor satsning som görs. Sen finns det en del såna här ganska enkla saker som man, eller enkla ska jag inte säga, men självklara saker som att idag subventionerar vi ju animalier genom EUs jordbrukspolitik till mångmiljardbelopp. Tänk om vi kunde ta de här pengarna och istället investera dem i lösningarna istället. I innovativ växtbaserad mat. Alger är en sån här grej som vi skulle kunna producera jättemycket livsmedel ifrån. Och det har ingen egentlig miljöpåverkan heller, utan kan till och med vara bra för den marina miljön ifall att det får växa mer alger. Det är liksom bara ett exempel. Sen är det bara självklart mer baljväxter och mer spannmål och mer grönsaker överlag borde vi producera. Och då borde vi ta de här pengarna som idag går till slakterier, till foderindustrin för att föda upp mer kött, till djurtransporter. Det ska inte gå till det som föröder vår planet, utan det ska gå till lösningarna. Ja, jag tänker också att man måste ju fokusera också på att ha en livsmedelsproduktion i Sverige och hitta alternativ, ja, om man inte ska ha lika mycket djurhållning. Vi kan inte äta så mycket kött som idag, det säger forskningen tydligt. Vi kan inte ens äta så mycket som produceras i Sverige, utan vi måste minska ytterligare. Då måste man ju hitta bra sätt att producera annat, som vegetabilisk mat. Det kanske finns en viss utgör för hållbar bioindustri på jordbruket. Det kanske finns biomaterial i framtiden som man vill ersätta plasma och sådär. Så att det finns kanske styrmedel man kan ta fram för att uppmuntra omställningen mot liksom framtidens hållbara jordbruksproduktion snarare än hålla fast i någonting som ja, vi vet vi måste ta oss ut. Men du, Rebecka, du kanske kan prata lite om just hur ni jobbar med det och också prata lite om den biologiska mångfaldens relation till mat. För där har det också kommit ut en hel del varningar från forskare och Världsnaturfonden på senaste tiden att vi håller på att utrota en stor del av våra djur och alla insekter håller på att dö av. Jordbruket är ju en stor del av problemet där, alltså som det ser ut idag. Precis. Men jag vill nog kanske backa bandet lite grann. Mm. Först ska jag säga att vi håller mycket med varandra i sak om den här omställningen som måste ske. Men att vara vegan eller vegetarian eller hela diskussionen om växtbaserat tycker jag är ganska djup diskussion. Det finns ju många olika anledningar till att vilja ställa om här. Vi har hört både hälsa, vi har hört klimatet. Men jag tycker också det här att hur vi ser på djuren och naturen är väldigt viktigt. I Miljöpartiets program och liksom värderingar så står det att
allt levande har ett eget existensvärde, vilket jag tycker är väldigt vackert, och det är det som gör mig till miljöpartist. Men varför jag är vegan är faktiskt för att jag vill värna den biologiska mångfalden. Och det är en fråga som ofta kommer bort, att man pratar mycket om klimatpåverkan. Men för varje trofinivå som man går upp liksom från växt till djur till oss, för varje sån här nivå så förlorar vi runt 90% utav energin. Och istället för att liksom odla spannmålet själva och sen äta det, så ger vi ju det, utfodrar ju djur för att sen äta det. Så det går åt enormt mycket mark åt att bara producera kött, som är väldigt onödigt. Så att för all djurhållning så är det 20% utav planetens biomassa utgörs av djurhållning åt oss. Och det blir då 30% utav jordens landyta. Så vad vi har gjort är att vi har ju börjat dominera, möblerat om hela planetens yta för att vi ska kunna äta kött. Och så viktigt är det ju inte. Vi kan ju ställa om. Vi kan hitta på andra alternativ att äta som både är mer hälsosamt, mer etiskt, mer klimatsmart, samtidigt som vi inte liksom pressar ut de andra arterna. För ungefär 75% utav den avverkade Amazonas regnskog är för att ge plats för att producera soja som man sen ger till djur. Så det här är en fråga som jag tycker berör väldigt mycket, inte bara klimatet. Men det är också ett stort dilemma för mig. För jag vet ju också från ett svenskt perspektiv att det är här som vi har mycket biologisk mångfald knutet till de öppna landskapen. Så det här är ett stort dilemma. Men varför jag ändå valde att bli vegetarian, det var för att när jag gick in i affären och skulle välja någonting som jag skulle äta, då kunde jag inte se om den här köttbiffen faktiskt kom från naturbete eller om det faktiskt gynnade de här arterna som jag vill värna. Så tänkte jag att nej, då struntar jag i det. Om inte jag kan köpa direkt från en bonde som jag kan lita på att det här var rätt bete på rätt naturbetesmark, då lägger jag med detta, då får det vara. Och sen har det liksom fortsatt så. Jag som aldrig trodde att jag ens skulle bli vegetarian har blivit vegan utan att jag tyckte att det var någon uppoffring. Och jag tänker nog fortsätta protestera på det sättet tills vi får till en bra politik och styrning som ser till att om vi nu ska ha kött, om vi nu ska ha liksom, naturbeteskött, då ska det köttet faktiskt göra nytta. Och enligt en studie som WWF gjorde så betyder det att det är naturbetesmarkerna, om vi skulle sätta alla kor där de faktiskt gör naturnytta, då skulle vi bara kunna äta 10-20 kilo per person och år. Och då måste vi ändå minska med 5-15 kilo nötköttsproduktion, konsumtion per år. Så att det måste ske en minskning av köttkonsumtionen av alla olika aspekter. Ja, det så ur ett liksom argumentera för det biologiska mångfalden, då ska det banne mig göra nytta också. Och man tänker också att vi äter ju framförallt det största kategorin vi äter över kyckling och sen gris efter det. Så, ja. Så det är kanske inte så mycket miljö, eller någon miljönytta, utan bara det negativa. Så där kan vi skala bort. Ja. Och jag kan bara säga att det är just de här, om man tittar på varför vi har rödlistade arter i Sverige, så är det skogsavverkningen som är den stora anledningen, faktorn. Och nummer två är igenväxning. Och det är liksom skogsbruket och jordbruket, det är där vi har industrialiserat. Och det här är väldigt omiljöpartistiskt, att vi ska hela tiden industrialisera naturen och djuren. Det är liksom en specificism som vi lever i, den här antropocen-eran, där människan erövrar jorden och tycker att vi har rätt till det. Så att jag tycker att väldigt många olika moraliska dimensioner så är det väldigt respektlöst att liksom hela tiden handla. Nej, men jag håller med Rebecka där om det som sägs om öppna landskap. För det liksom får man ju då emot sig ifall att man protesterar mot animalieindustrin. Ja, men de öppna landskapen då? Ja, men dels handlar det om öppna landskap med biologisk mångfald. Jag menar, en stor åker, ja, det är ett öppet landskap, men det är ju en monokultur. Men vi kan ju bara fråga oss själva, när såg ni senaste grisar som var ute och bökade? När såg ni senaste kycklingar som var ute och pickade i marken? Eller hönor som flaxade omkring? Det finns ju inte. Det är kossorna som jag har lagstiftat, mjölkkorna alltså, att de ska gå utomhus 2-4 månader om året. Det är liksom det som finns. Men
alla andra djur med en del undantag då. Men den klara merparten, det är djur som föds upp i fabriksliknande tillstånd. Så enkelt är det. Så med en minskad köttkonsumtion och med en tydlig strategi mot vegetariskt, så får vi möjligheter om vi vill ha kvar en liten animalieproduktion. Och då blir det just på djurens villkor i så fall. Men grunden för hela det är ju att det kostar ju väldigt mycket mer att låta djuren leva naturliga beteenden. Det är därför vi har byggt upp de här industrierna. Men de har ju byggts upp med våra skattepengar, faktiskt med subventioner. Ja, men jag tänker att mycket av de här miljöproblemen, man ska säga, också består i att vi har förlorat kontakten med naturen och matens ursprung. Jag tänker på matsvinnet, att om vi själva hade liksom sått de här, om vi själva hade liksom sått potatis och morötter och kanske hade fått upp får eller kossor eller vad som helst, då hade man kanske inte sett på produkten på tallriken och liksom lika lättvinnigt då kastat den. Utan jag tror att man, det är också en väldigt stor del av det här. Och vill vi ha en levande landsbygd, ett hela Sverige ska leva, då måste vi också faktiskt prioritera landsbygdspolitik. Och det småskaliga jordbruket kan faktiskt ha väldigt stora vinster för biologisk mångfald. Det är liksom de här mellanytorna som idag då, det som vi ser är att det blir större och större besättningar, mer industrialiserat med monokulturer. Och det vi förlorar är ju liksom ett gammalt kulturjordbruk där det finns de här mellanhabitaten. Så jag tog upp lite siffror på den här rödlistan, och då är 62% av kärlväxterna, 50% av groddjuren och 36% av de ryggradslösa djuren finns i jordbruket. Så att vill vi värna den miljö som både innefattar biologisk mångfald och klimat, alltså då är det viktigt att vi ändå har kvar det här på något sätt. Och vi kanske måste bli beredda att betala för de här tjänsterna. Så det är hela tiden det här, det priset som bestämmer. Vad vi kompromissar bort är ju de här värdena som egentligen är mervärden. Alltså en god djurhållning, de här småbrukna landskapen och så vidare. Det är det vi måste liksom baka in i priset och vara villiga att betala för. Jag tänker det när man tittar på en familj och hur liksom deras ekologiska fotavtryck ser ut och kanske då väljer att äta vegetabilier istället för att äta kött. Då ser man ju ganska snabbt att man kan få ganska matsvinn, bättre planering och så. Men sen när man lägger upp det då på landstingsnivå så blir det ju sådana, alltså det blir sådana mängder. Vi har 379 ton matsvinn per år, 2,1 miljoner portioner. Det blir liksom, det blir så enorma, stora, och då tänker jag också på det här med som att man ställer om och kanske äter då kött som är mer smart. Men då blir det att man kanske går över då till kyckling, och då har vi ju hela industriproblematiken, hur vi framställer kött och så. Så att jag tror att även på landsting och kommunnivå så ska man kunna se just det här som du pratar om, att man bidrar så extremt mycket genom sin inställning och sin upphandling och det man så att säga serverar i sina verksamheter. Mm. Och det får sådana stora konsekvenser, både här i Sverige men framförallt också i den här världen där vi importerar kött ifrån. Jag tänkte, snart ska jag släppa in några publikfrågor, men jag tänkte också fråga liksom det här med internationella avtal. Vi har ju Agenda 2030, har satt upp globala mål, vi har Parisavtal om att hålla globala uppvärmningen under 1,5 grader, ambitionen minst under 2 grader. Men vi har också andra konventioner som Helsingforskommittén som jobbar med Östersjöfrågan. Som jag förstår så håller FN på det här med konvention för biologisk mångfald. Ja. Så det finns många sådana här internationella aspekter av det här. Så jag vill berätta lite om hur man jobbar liksom internationellt för dessa frågorna. Börja med Rebecka. Jag är väldigt frustrerad. Jag är ju själv biolog och jobbar mycket med biologisk mångfald. Och när jag säger liksom att men nu pågår det COP-möte, man ska förhandla fram nya miljö, då tänker ju alla på klimat-COP-mötet. Men det finns faktiskt ett COP-möte just för biologisk mångfald som pågår nu. Och det är COP14 tror jag det är. Och det som det syftar till, det är att nästa år, eller nästa gång om 2 år,
då ska det ta fram nya mål som ersätter Nagoya-målet. Och det här fokuserar ju och försöker liksom fånga in de här sakerna med artutrotningen och hur mycket landyta, mycket vattenområden måste vi faktiskt freda. Ta bort det från våra fantasitänk och så får vi liksom hålla oss inom planetens gränser när vi producerar mat och allt annat. Och just Agenda 2030 tycker jag är ett jättebra sätt att försöka binda ihop de här olika frågorna. Klimat, biologisk mångfald, hälsa, mänskliga rättigheter, allt möjligt till de här globala målen. Där just mål 15 tror jag det, som är just biologisk mångfald och ekosystem. Så att det är väldigt bra att försöka få ett helhetsgrepp om det. Och det är ganska svårt att hålla alla konventioner i huvudet, för det finns mycket jobb som har gjorts och mycket bra konventioner som har skrivits på som inte alltid implementeras eller kommuniceras ens. Jag kan bara säga kort vad det gäller de andra COP-mötena då. Conference of the Parties är det en förkortning för klimattoppmötena. Så klimattoppmötet i Paris för 2 år sedan, när jag var där så gick jag igenom alla bidrag från alla parties, alla länder då, vad man åtog sig att göra för att minska sina utsläpp. Och jag förvånades över att livsmedel var helt frånvarande i alla de här bidragen, förutom från ett land. Och vet ni hur mycket det var? Det var faktiskt Kina. Och det tycker jag var rätt intressant. Kan ha att göra med att man har en väldigt lång tradition av att i huvudsak äta växtbaserad kost. Nu håller det där tyvärr på att skifta väldigt fort. Men jag tycker det var intressant att Kina lyfte det. Och det finns så otroligt många andra tillkommande vinster. Folkhälsan inte minst och biologisk mångfald och så, men minskad köttkonsumtion. Så det tror jag är någonting som vi kanske ska fokusera på lite mer. Att få in vegetarisk mat som en ny dimension i den internationella klimatpolitiken. Och snart är det klimattoppmöte igen i Polen. Nej, men det är också jätteviktigt vad borgmästarna gör och fattar för beslut. Vi har ju olika samarbetsorgan naturligtvis. Vi har bland annat C40 där Paris borgmästare Anne Hidalgo är ordförande. Och där vi för in väldigt mycket när det gäller maten. Och det handlar ju om vad vi beslutar om att bjuda på när vi gör internationella konferenser. Jag förde ju in som finansborgarråd i Stockholm att har vi internationella besök här, då bjuder vi på en växtbaserad kost. That's it, liksom. Men nu är det borta, för när Italiens president, nu är det tyvärr inte kvar, utan när Italiens president kom här, då fick de ju så här stora köttbitar på tallriken. Och det var ju till och med så att kungahuset liksom reagerade. Bara, bjuder ni på den här maten? De bara, jag är inte finansborgarråd längre. Nej, men alltså, det är jätteviktigt vad de politiska ledarna också inför och fattar för beslut, för att man har väldigt mycket påverkan. Är man chef på en arbetsplats, jag tog bort skinkmackorna, nu är det veganska mackor. Alltså det går att göra väldigt mycket så fort man har en maktposition. Det får vi inte glömma bort vid sidan av alla viktiga internationella avtal och vilka regeringar vi har och allting. Men liksom det vi de facto kan göra för att påverka hälsan och klimatet. Och så det är viktigt också vilka som... Anna, du får ge en avslutande kommentar. Ja, landstinget blir ju region 1 januari 2019. Och vi har en väldigt bra förvaltning som jobbar med de här frågorna, tillväxt och regionförvaltningen. Och de har sedan ganska lång tid tillbaka enbart vegetariskt mat på alla sina arrangemang. Så när de bjuder in till samråd, pratar om den regionala utvecklingsplanen och så är det vegetariskt. Man behöver inte ens använda det. Och så har vi i Vänsterpartiet också att vi har vegetariskt mat som grund, så att säga. Som norm. Ja, men då kör vi Jo, det retar mig väldigt mycket att man pratar om kött som en sak. Jag menar, vi har samer i norra Sverige som lever på renskötseln. Vi har en vildsvinstam som håller på och växer ut över alla gränser som borde skjutas av och ätas upp. Vi har massvis med mark som är betesmark som inte går att odla någonting annat på. Så avskaffar vi allt kött så kommer vi förstöra både den biologiska mångfalden och det öppna landskapet. Man måste ju skilja på ett kött som är tillverkat med sojabönor från regnskogar i köttfabriker och kött som görs i skogar eller på betesmark. Ja, det var ju mer en kommentar, men Rebecka var inne på det också. Det är ju förstås viktigt. Det här blir det är kort 45 minuters samtal, så det blir mer
fokus på den här stora frågan när vi måste minska köttkonsumtionen. Sen är det förstås en fråga om var de minskningarna ska ske. Vad är det bra eller dåligt? Jag vet inte om ni vill kommentera. Eller ja, vi kanske ska ta någon mer fråga så kan vi... Ja? Gud vad kloka ni är allihopa. Det känns hoppfullt. Fast jag undrar så här, rätt i det, för att enligt FN så har vi bara till 2030 på oss, så det är 11 år. Och det handlar om att få ett helt folk liksom att byta matkultur. Men julbordet är inställt. Det är inte jättelätt. Måste vi inte vara lite tuffare kanske? Ja. Ska vi ta en sista fråga så får ni alla svara på alla frågor som finns. Ja, jag tycker att den här damen är inte på lista. Blev du inte med på? Jag bad dig lägga till att det var sent tillskott. Du kanske inte kom väldigt i rummet. Det var Rebecka Lemoine från Miljöpartiet. Rebecka Lemoine. Moan. Ja, jag tror det kallas Moan. Förlåt. Det är jag som är... Ja. Ska vi ta en titt på? Ja. Fanns det en sista fråga där? Ja. Jag undrar... om producentsidan, liksom, hur ser det ut där? Är de med på den här, Sveriges lantbrukare och så, är de med på den här omställningen? Hur reser de? Ja. Är de, ja. Jag tror vi kör igång, får ni svara på de frågor ni tycker att ni vill svara på? Det vill jag är väl lite ivrig, för jag vill också hålla med om din kommentar. För det är precis det som jag tycker är problematiskt. Och som jag började lite grann när jag tog mitt ställningstagande, ska jag fortsätta eller ska jag inte? Det är just för att man inte kan liksom, som konsument i det här samhället göra de här medvetna valen. Jag vill gynna biologisk mångfald, jag vill gynna den närproducerade, men jag måste i så fall nästan känna personen som har skjutit eller som har slaktat. Och det gjorde inte jag vid det tillfället. Och sen har jag hållit kvar i det som en tradition lite grann. Och sen hoppas vi väl att vi kan förändra på en hög nivå. Får jag fortsätta kommentera? Ja. Ja. Och om det är tillräckligt? Nej, det är det inte. det här är en liten del, men jag tycker ändå att det är positivt. För att jag kollar också upp siffror hur mycket man kan minska sina miljöpåverkan. Om man blir vegetarian så kan man minska med, alltså på en global, generaliserad nivå då. Med 44% sin just klimatpåverkan. Och globalt 60% kan man då minska utvinningen av biologisk mångfald. Så det här är ju jätteviktiga val som vi kan göra både som individ och sen alla olika nivåer. Men vi måste ju ställa om samhället mycket mer än så. Vi kan inte lägga ut det på en individnivå att vi ska liksom byta om och vi ska liksom köpa ekobananer eller vi ska tanka grönt. Utan vi måste egentligen göra om hela samhället, vad vi prioriterar för någonting. Och just nu är det ju en ekonomisk tillväxt som alla jagar och hyllar. Oavsett vad det egentligen innebär. Jag tror vi måste omdefiniera vad samhället eftersträvar för mål. Och ha helt andra saker. Jag skulle vilja ha en levande planet som ett mål. Så att jag tror att det krävs jättemycket, men vi kan ju alla bidra också. Nej, men det här är verkligen en politisk fråga. Det vi äter och vad det får för samhällskonsekvenser överlag vad det gäller klimatutsläpp, folkhälsa, biologisk mångfald och allt vad det kan vara. Och på samma sätt som att vi har politiska beslut för att vi ska minska utsläppen från transportsektorn så behöver vi politiska beslut för att ställa om det vi äter. Och du frågade ifall att branschen var med på det här. Så skulle jag vilja säga ja. Men jag tycker nog ändå att det hänt någonting. För ungefär 20 år sedan då jag pratade med LRF och frågade varför de inte satsade på vegetarisk mat. Då var svaret, nej men det är ju kött vi håller på med. Och det är liksom kött har så mycket varit liksom normen. Det är det som är status inom bonderörelsen i Sverige och ja, samhället överlag. Men det händer grejer nu. Frågar man ut i handeln så säger man, ja men det är det växtbaserade, det är det som växer snabbast av all livsmedel som vi säljer. Ett företag som Oatly som gör, ja ni vet, produkter av havre, mjölk och glass och grädde och annat. De växer med 30% varje år, de exporterar till 14 olika länder. De bygger ut sin fabrik i Landskrona och de anställer personer som Findus sparkade när de blev uppköpta av några brittiska riskkapitalister och så. Det tycker jag är väldigt häftigt. Det finns en bonde utanför Örebro som heter Adam Arnesson, han kallas för Ekobonden på Twitter. Och jag tycker att hans, liksom, det han gör är liksom lite sinnebilden av hur det kan bli eller borde bli i framtiden.
han är en gammal köttbonde, men nu liksom fasar han ut köttet. Han har lite djur kvar just för biologisk mångfald och så, men det är liksom växterna som växer, och det är gamla svenska kulturväxter som gråärter och andra bönor och ärter som han odlar. Och mycket havre som han säljer till Oatly, och han säljer inte minst jättemycket till Södertälje kommun. Och det tycker jag så här, ja, vilken häftig grej. Och det går jättebra. Nu är tyvärr tiden faktiskt slut. Jag vet inte om ni har någon kort... Bara en minut, för annars kommer man strömma in här. Jag anser att växtbaserad kost ska vara grunden i all kosthållning. Jag anser att det är kontraproduktivt att vi matar våra barn med mejeriprodukter, kött och fisk, som gör att de sen hamnar hos dig i sjukvården. Vi vet att risken för bröstcancer, prostatacancer, ökar med 50% om man inte ställer om kosten. Alltså, all den här kunskapen har vi idag, men det är allt för få som ställer om kosten. Då måste vi politiker våga fatta de besluten. När vi upphandlar mat för skattemedel, så ska det vara näringsriktig kost som är ekologiskt hållbar och som inte gör oss sjuka. Mm-hmm. Och jag skulle kunna säga precis samma sak. Och när det gäller Mälardalen och Stockholm, så finns det producenter som vill. De skulle jättegärna vilja sälja till exempel landstinget eller regionen. Men så har vi massa EU-krav som gör att det är svårt. Det finns absolut. Det är... Det ska vi ändå på. Vi kommer på en sån liten test. Det är en kampanj, som handlar om att försöka vända på köttnormen i samhället. Den är gjord av återvunnen plast, kan man säga. Och den innehåller ett par svenska äpplen. Så vi är svåra.